En hund. Men gud, vem är jag? Grattis gumman, första dagen som arbetslös. Hur känns det? Hur känns det? Kul går. Swag. Swagger jagger. Nu åker vi. Mina fräknar har redan börjat poppa fram här. Jag fräknar, glöm det. Här är Moa, Shakiras. Tjena, mitt namn är Räkan och jag ska prata lite om mat. Kör lite fotbollsspel. Kom man hit. Fan, jag tror på riktigt att jag... Nej men jag har andats in en myra. Jag har andats in en myra. Det var en myra som gick på mig. Belgien också. Ja, jag bodde... Och faktiskt England är de bra på. De är bra. Ja, har de gjort det så länge. De har
Alltså det här är det, det är det sjukaste jag har sett. Det är det sjukaste jag har sett. Percocet. Nej, Percocet. Åh jävlar, kolla. Kolla lockarna. Gud, jag är så snygg. Gud, vad snygg är. One night of passion. Oh my god. Hur var det att vara med i Poodles? Så jävla! Skakar för mycket i sidled, det är jättegott. Jag ler så här. Shit fuck shit. Shit fuck. Cause you need me. And my heart is set on you. I'm every woman. Hands off and me. Nej, det är Kanye West. You made it, girl. Happy, happy alcohol day. God man, kör! Gör en grej! Tack! Det var lite lightweight. Har vi lite triss? Lotto eller bingo? Är det samma? Ska jag dricka konjak? Hon får aldrig nog! Jag har aldrig sett det vara så ambitiöst som något i hela mitt liv. Det kostar liksom 25-5.